Och nu välkomna till den här presskort-pressträff. Och det gör vi som vanligt att jag kollar vilka som är med via länk först och främst. Västerväxttidningen, finns ni med? Nej. Dagens Vimmerby? Ja. Oskarshamnsnytt? Ja. Ölandsbladet? Kalmarposten? Yes. SVT Småland. Vimby Tidning. Ja, då har vi tre med på länk. Men då gör vi Västerrikstidningen är med också. Okej, då har vi fyra med då. Men då gör vi så som vi brukar göra att Lisa inleder. Och sen är det Johan och sen släpper vi in frågor från er som är på länk först och främst. Varsågod. Hej, välkomna idag. En liten lägesbild. Vi har på morgonen... Det var väldigt rundgång. Nej. Vi har på morgonen 35 inlagda patienter i länet. 6 av dem behöver intensivvård. Och 138 positiva bekräftade fall. Och i början av veckan så sa jag att jag misstänkte att det börjar röra på sig i länet. Att vi kanske kommer att se en ökning. Det ser lite grann så ut de senaste dagarna. Det är något fler som behöver sjukhusvård. Det ökar lite i provtagningen bekräftade fall också. Det kan till viss del bero på att vi har utökat provtagningen något när det gäller särskilda boenden och hemtjänsttagare. Och det är ju liksom för tidigt att säga om det här är något bestående, men min känsla är ändå att det börjar ta lite fart om än långsamt. Och jag vill vara väldigt noga med att understryka att vi följer ju inte Stockholms kurva. Vi är ju säkert flera veckor efter. Kanske 2, 3, 4. Och det är inte alls säkert att vår kurva kommer att se likadan ut. Utan det som är väldigt viktigt nu, det är ju att alla tänker på att följa de allmänna råden. Och det som har varit uppe till diskussion mycket senaste dagarna, det är ju det här med uteserveringar. Och vi har en samverkan med länsstyrelsen och kommunerna kring denna fråga för att hitta en väg där vi gemensamt hanterar de här ärendena på samma sätt i hela länet. Och jag har också under förmiddagen suttit med i ett möte, ett nationellt möte på samma tema, för att vi ska liksom göra på samma sätt och göra liknande bedömningar runt om i landet. Och det är så att de allra flesta verksamhetsutövarna, de sköter sig väldigt bra, man är väldigt mån om att göra rätt. Och det är också så att det ligger ett stort ansvar på allmänheten som besöker uteserveringar och liknande. Och också om man, nu kommer Valborg och varma helger, att man ska tänka på hur man beter sig utomhus. Det gäller som tidigare social distansering, inte för många personer på samma plats. Håll avstånd, och på Folkhälsomyndighetens frågor och svar på deras hemsida så står frågan: kan jag gå med mina vänner på restaurang? Och det är svaret att det är klart man kan. Det gäller att undvika att sitta tätt när man befinner sig ute. Och rör man sig i lokalen så ska man hålla mer än en armlängds avstånd. Så att det ligger på oss alla nu att göra vad vi kan för att se till att vår kurva i vårt län håller sig så flack som möjligt. Och med det så lämnar jag över till Johan. Ja, och jag har inte mycket att tillägga. Vi ser en successiv ökning. Det är inte på något sätt dramatiskt, men patienterna som vi har inlagda blir fler och fler. Det innebär ju förstås en ökad belastning inne på våra sjukhus. Men vi är ännu väldigt, väldigt långt ifrån de scenarier som vi har förberett oss för. Så att jag vill bara understryka det Lisa säger, nämligen att om vi fortsätter att följa de rekommendationer som finns från Folkhälsomyndigheten så har vi en väldigt, väldigt stor möjlighet att klara det här på ett väldigt bra sätt i sjukvården. Då släpper jag loss för frågor. Då börjar vi norrifrån. Västerrikstidningen. Hallå. Västerrikstidningen.
har försvunnit. Är på G. Nu kommer vi in här igen. Okej. Den här toppen, Lisa, har man tidigare pratat om att den ska ske någon gång i maj, i slutet av maj. Gäller det fortfarande? Man ska komma ihåg att det där är ju en modell som Folkhälsomyndigheten har tagit fram utifrån vad som hände i Wuhan och vad som hände i Lombardiet. Och den är ju mest ett verktyg för oss för att ha någonting kanske att räkna på och försöka förutse hur det skulle kunna komma att bli. Så den är ju inte på något sätt ett försök till att gissa exakt hur det kommer att bli. Så man måste nog vara väldigt ödmjuk där och säga att det kanske inte alls blir så. Men jag tror att vi har en tid framför oss under ett antal veckor här där vi kommer att se en ökad aktivitet. Och om det sen blir en tydlig topp eller att det kommer att vara utdraget, det återstår att se. Det vet vi ju efterhand. Och jag kan väl flika in då, ur ett sjukvårdsperspektiv så arbetar vi inte utifrån att en topp kommer vid en viss tidpunkt, utan vi har säkrat upp åtgärder som vi successivt kan vidta för att klara en eventuell topp. Tidpunkten är inte avgörande för hur vi klarar det, utan det viktiga är, ska jag säga, nivån vi behöver förbereda oss för. Just det, och sen, sen tror jag också att det är viktigt att förstå här att om man räknar med en topp i maj så är man ju inte färdig första veckan i juni, utan det här kommer att pågå många, många månader. Jag tror att de allra flesta börjar bli varse det nu. Har ni allt material som ni behöver? Tidigare har varit brist på testkit, reagenser. Vi pratade om de här provtagningstopsen eller pinnarna. Hur ser det ut på materialfronten? Det ser generellt sett bra ut. Om vi pratar om skyddsutrustning så ser vi ingen risk för brist i ett nära skede. Vi har sån utrustning för lång tid framöver och vi fyller successivt på våra förråd. Vad gäller just provtagning så är det lite kärvare. Just nu är det de här provtagningspinnarna som är den begränsande faktorn. Vi vet ju att vi har fått ett antal under den gångna veckan skickat till oss och det är ännu större leveranser på gång. Så att vi ser att inom någon vecka, så som det ser ut just nu, kommer det inte vara en begränsning på samma sätt som det har varit tidigare. Men det är mer en prognos, det har vi inte sett än. Men även där har det successivt blivit bättre. Tack så mycket. Dagens Vimmarby. Mm. Om man tittar på data från andra regioner och den här senaste tidens ökning i länet, då kan vi säga någonting om hur hårt det här kan slå? Jag tänker liksom hur många som kan smitta, alltså hur många som kan vara i behov av sjukvård om en månad. Det är väldigt svårt. Det är svårt. Vi utgår ju från de scenarier som Folkhälsomyndigheten har tagit fram. Det är en sorts värsta scenarier och det är det vi förhåller oss till. Följer vi alla de rekommendationer som finns så är ju förhoppningen att det kommer bli väsentligt lindrigare än så. Men vi hela tiden förbereder oss för det värsta och sen arbetar vi på alla fronter för att det ska bli betydligt bättre än så. Mm. Det är väl inte riktigt 2 veckor sedan det var påsk, va? Men kan ni känna att det finns signaler om hur vi beter oss i påsk i länet? Jag tittar ju, jag får ju in en anmälan från varje läkare som har hittat ett fall som är positivt i provtagning och då så får man beskriva vilken smittväg man tror smittan kommer ifrån. Och jag kan inte säga att det är påskfirande och så som sticker ut som smittvägar, utan det är nog bara att det är en... Att det börjar röra på sig liksom vi hade förutspått. Så svårt att avgöra i dagsläget hur mycket påsken har påverkat. Kanske inte jättemycket. Okej. Okay. Den här ökningen, är den jämn fördelad över länet? Jag upplever att fallen är mer jämnt fördelade över länet nu. Det är fortfarande vissa delar som har det lugnare än andra. Men... det är betydligt mer spritt nu än när vi träffades de första gångerna och jag sa att det var en övervikt i södra länsdelen. Utan nu ser vi mellersta länet, norra länet och så att det är mer spritt. Mm.
Vi har ju börjat se hur det ser ut i Stockholm här med uteserveringar och nattklubbar och så vidare. Har ni börjat se en tendens till nonchalans eller kanske mer naivitet i Kalmar län också? Alltså jag tror att vi alla i hela Sverige har sett detta och ibland ligger det också kanske i betraktarens ögon. Vi märker ju att det är många som hör av sig och säger nu tycker jag att det såg ut som att det var lite trångt på den där uteserveringen. Och sen så går kommunen dit och gör en inspektion och tittar och verksamhetsutövaren får svara och säga men vi har tänkt så här och vi har satt upp skyltar och vi har tänkt på det här sättet och så att, men visst, det där är, vi ser det hos oss också och vi har en kontinuerlig dialog med de inblandade via kommunerna då. Det är kommunerna som är smittskyddsläkarens förlängda arm i detta och det är också till kommunen man ska rapportera om man upplever att det inte ser bra ut på ett ställe. Så hade jag en fråga till det bara. Jag såg att ni skrev ett pressmeddelande här precis att ni har börjat gå in och rätta till några restauranger där det har varit lite, man har fått det felaktigt helt enkelt. Vilka, kan ni säga någonting om vilka delar av länet det har hänt i? Nej, det är på några platser och det är ju att man har en dialog med verksamhetsutövaren och det är också ganska mycket en tolkningsfråga utifrån de här ibland ganska diffusa allmänna råden som det finns ett önskemål att det skulle vara mer förklarat i detalj vad som gäller, men det är nog svårt att gå ner på detaljnivå, så det är mycket en tolkningsfråga för att alla har ju verkligen försökt att vidta åtgärder. Okej, då går vi vidare till Oskarshamns nytt. Ja, för en vecka sedan ungefär så konstaterade man att det finns coronasmitta bland hemtjänsttagare i Oskarshamns kommun. Har ni fått in rapporter om att det finns fler smittare inom äldreomsorgen i Oskarshamns kommun? Jag kan inte plocka de siffrorna ur huvudet så. Nu börjar vi närma oss, vi är ju över 130 diagnostiserade fall, så att vi håller ju koll och sitter med datorn framför mig så kan jag svara på det, men inte så här på rak hand. Ni har alltså inte åkt upp dit och gjort prover efter att det konstaterades? Alltså, vi får en del frågor kring hur smittspårning går till, för vi ligger liksom inte riktigt på samma, alltså i början av ett utbrott när man har enstaka fall, då är det ju oerhört viktigt med smittspårningen och verkligen dyka på djupet. Var kommer smittan ifrån och se till att man kartlägger alla vägar. Nu när vi befinner oss mer i det, då ger det liksom det som är de nationella rekommendationerna kring smittspårning. Det är ju kanske framför allt i familjen och inom vård och omsorg. Men en smittspårning innebär inte att man provtar. Utan det kan vara att man informerar eller att man kanske, om det är inom hemtjänsten, har en dialog med medicinskt ansvarig sköterska i kommunen och en skärpt uppmärksamhet framför allt. Så att det är inte så att man kanske går ut och provtar, men nu har vi ju faktiskt sedan en vecka tillbaka utökat möjligheterna för kommunerna att provta, både inom hemtjänsten då och särskilda boenden och LSS-boenden. Och jag tror att det upplevs som att det är en klar förbättring, även om behovet att provta ännu mer kvarstår. Okej, jag är nöjd så. Då går vi till Kalmarposten. Yes, jag undrar om de här entrévärdarna, vad var anledningen till att man tillsatte dem? Har det varit problem med många besökare tidigare? Nu får du nog förklara för mig vad du menar med entrévärd. Är det någon som vet? Ja. Är det på sjukhusen? Jag vet inte heller riktigt. Var någonstans pratar du om? Ja, nu tänkte jag på Oskarshamns sjukhus där. Ja, och då handlar det om att säkerställa att man går rätt väg helt enkelt. Man har sett ett behov av att kunna se till att personer med till exempel symptom, luftvägssymptom, verkligen går in rätt väg på sjukhuset. Ja, okej. Och då är det aktuellt för Kalmar, länssjukhuset i Kalmar? Det tror jag inte. Och det kan ju handla lite grann om rent byggnadstekniska frågor. I Kalmar så ligger akutmottagningen och huvud,
entrén samma sida av sjukhuset. Det är väldigt naturligt om man ska till akuten att man går in rätt där. Medan det kan vara lite annorlunda i Oskarshamn där de ligger lite mer åtskilda. Skulle kunna vara anledningen till att man har sett behov i Oskarshamn men inte på länssjukhuset. Ja. Sen undrar jag hur personalstyrkan ser ut på sjukhuset just nu. Om det är mycket sjukfrånvaro där. Vi har sett en ökad sjukfrånvaro. Den ökade i princip samtidigt eller direkt efter att Folkhälsomyndigheten gick ut med tydliga rekommendationer om att man ska stanna hemma även vid väldigt lindriga luftvägssymptom respektive att barn inte ska vara på dagis eller skolan. Och då såg vi en tydlig ökning av frånvaro och både vad gäller vård av barn och sjukfrånvaro. Och det vi ser nu är att den långsamt minskar något och det handlar väl om att förekomsten av övrig luftvägsinfektioner minskar. Så att vi tar det som intäkt för att våra medarbetare verkligen följer de rekommendationer som ges. Men det är inte någon brist på personal? All frånvaro leder ju till en viss brist, men vi har ju samtidigt en situation där ganska stora delar av verksamheten har minskat i hög grad, till exempel beroende på att om man är över 70 ska man undvika att komma till sjukhus om det inte är väldigt viktigt. Och på det sättet kan vi hantera den frånvaro som finns. Okej, tack. Mm. Då släpper jag loss rummet här, så vi tar Daniel först. Ja, inte så mycket egentligen, men jag funderar på det här. Okay. Kan du komma hit? Ja, men det hörs nog över. Med smittspårningen där, Lisa. Mm. Du sa, det görs fortfarande, men bara i vissa fall, eller vad kan man säga om? Det beror ju på omständigheterna. Vad är det i vård och omsorg? Kollar vi lite noggrannare, men det kommer samtidigt att bli så svårt nu att avgöra vem som är smittad var i takt med att samhällssmittan ökar. Men nu har ni ju alla läst om det här gänget som åt ärtsoppa ihop, va? Dyker det upp en sån grej när man berättar att ja, men smittspårning syftar till att ta reda på hur kan individen ha blivit smittad och vem mer kan man ha smittat? Och om det då dyker upp något sånt att man berättar att jag har varit i ett sällskap där jag har blivit smittad, där det är många andra sköra individer till exempel, då gör vi en djupdykning där och försöker lokalisera alla. Så att det beror lite på omständigheterna. Men inte alls i samma omfattning som tidigare där vi kontaktade varje exponerad person. Om jag räknar rätt så är det 49 nya fall den här veckan, men ni tycker fortfarande inte att det är... Så för det är den största ökningen en vecka hittills, men det känns fortfarande att det är hanterbart där, eller ni säger att det är ingen dramatisk ökning? Jag tänker för sjukhusens sida så ser vi ju en stadig ökning hela tiden, och det innebär ju förstås en ökad belastning på de enheter där man tar hand om patienter med covid-19. Så är det. Sen är vi fortfarande väldigt långt från de scenarion som har presenterats för oss och som vi har förberett oss för. Så när vi säger att det är en ökning, det är inte dramatiskt, så ska man ändå komma ihåg att det är en ökning. Och för dem, på de enheter där man arbetar med de här patienterna, så märker man ju naturligtvis att belastningen ökar successivt. Är nöjd. Radion. Jag skulle hemskt gärna ta ut er i solen, så att det blir bättre ljud än det här. Okej. Fantastiska rummet vi sitter i. Ja. Nu tar vi ett sista varv med som är med på länken. Någon mer som har någon fråga? Jag har en fråga till där. Okej, okay. Kör. Johan där, jag tänkte kolla, jag vet, det var ju några, kanske en månad sedan nu, men så gick ni ut med att ni sökte frivilliga till vården där. Kan du säga något om hur många sådana som har hört av sig, eller hur många sådana som finns nu i vården? Nej, jag har tyvärr ingen siffra på det. Det är vår HR-enhet som hanterar det. Jag vet att det var ett hundratal i alla fall för några veckor sedan som hade anmält intresse. Hur många av dem som hade sån kompetens som vi kunde ha användning av, det vågar jag inte säga i dagsläget. Jag tror inte att det är jättemånga som har kommit utifrån som är inne på sjukhusen och arbetar i dagsläget i alla fall. Okej. Okay. Vem på HR ska man fråga om, alltså ställa de frågorna till så att säga?
Jag vågar inte säga det nu. Skicka ett mejl till mig så ska jag se vad jag kan hjälpa till med det. Ja. Man kan ju säga så här att det som vi behöver kompetensmässigt, det är ju ganska eller väldigt kvalificerade medarbetare inom intensivvården, är ju där vi ser att det största behovet skulle finnas, och det är förstås väldigt begränsat med personer ute i samhället som har den kompetensen. Okej. Ja, jag är nöjd. Men då avslutar vi det här och så tackar vi er som varit med på länk. Hej då! Tack. Nick, inte du. Absolut.